Väljer ut vilka som ska bli skjutt. Snyggt, vilket jävla HF. Det är alltså, legendary. Varför guldig får jag... De guldiga, det är legendary. Guldig? Ja, precis. Rooster. Fast jag hade Luna redan. Jaha, fick likadan. Fast annan färg. Mäh! Fräscht. Varför får jag på skitgubbar? Jag tror jag aldrig har spelat den här gubben. Jo, när man blir tvingad i det här game mode som hjälm tycker så jävla kul. Appreciated. Snyggt! Jag har snart ulti med min mech. Kom ner. Jag har inte ulti än. Nu ulti jag. Nej, jag fick inte alls så många. 18. Alla missade det. Det är igen. Dirgin. Åh ja. Hallå, vad håller du? Game of the play där, eller? Game of the... Jo, det... Game of the play. Varför healar jag inte? Men vad? Oj, det är double. Stor risk att jag får play of the game. Game of the play. Game of the play där. Nej, jag säger va. Just putting it out there.
Game of the play. Nej, fan. Åh, jävla gnöld. Satan. Vad oskön gubbe. Ja.